Vi på KTH forskar bland annat om vad får självkörande fordon för effekter på trafiksystemet och samhället i stort. I en studie som några forskare på KTH gjorde så simulerade de om all pendlingstrafik som idag görs i Storstockholm med bil, privatbil. Om vi skulle byta ut det och köra det med självkörande taxi istället. Självkörande bilar som åker och hämtar upp folk, släpper av dem vid jobbet och åker upp och hämtar upp nästa. Då skulle vi klara oss med 8% av fordonsflottan. Men problemet är att det skulle bli 125% trafik. 25% ökning av trafikmängden. Och de 25% kommer ju inte vara jämnt utspridda över dygnet, utan de kommer att ske precis i peaktiderna. Så det blir alltså mer fordon just när vi ändå ska åka på vägarna. Om man däremot skulle tänka sig att man delar fordon, om det är okej att vänta en liten stund och dela fordon med sina grannar eller med andra personer som ska åka till ungefär samma plats. Vi skulle bli av med ytterligare ett par procent av fordonsflottan, men framförallt då skulle även fordonskilometrarna, transportarbetet, börja bli mindre än vad det är idag. Så att det finns möjligheter med självkörande fordon om vi delar fordon. Men det finns också stora utmaningar eftersom fordonskilometrarna förmodligen kommer att öka och det blir mer fordon som kör runt på gatorna. Även om det blir färre fordon som är parkerade. När man pratar om infrastruktur så kan man fundera på vad ska man göra med den här ytorna som man frigör när man inte har behövt parkerade fordon. Men det finns som sagt stor risk att det blir fler fordon som kör på gatorna istället. Dessutom så blir det ju fler som kan åka och det blir enklare att åka, vilket brukar leda till att fler personer åker. Fordonen byggs för att klara av att köra på de gatorna, den typen av gator som vi har idag. Men om man vill snabbt nå potentialen med självkörande fordon så är det listigt att göra separata körfält, åtminstone på vissa platser eller på vissa sträckor för de självkörande fordonen. Just eftersom det är svårt för självkörande fordon att vara i samma miljö som fordon som körs av människor.